Jag heter Omar Buish, var det första som startade en MMA-klubb i Sverige. 95-96 någon gång. Jag har tränat kampsport sedan barn, judo, boxning, karate, taekwondo, så att så. På den vägen ner. Och jag såg en laserskiva var det på den tiden. Det var långt innan DVD och sådana grejer. Så det var en laserskiva, såg jag för matcher från Pancras i Japan. Och vart intresserad av det då. Sen läste jag lite grann om det i Black Belt på den tiden. Det fanns ju ingen internet, så folk har glömt den tiden lite grann. Så åkte jag till USA faktiskt och tränade med en kille som heter Bart Wayne. Och var därifrån introducerad till Carlson Gracie Jiu-Jitsu, så jag bara kör Jiu-Jitsu. Och sen vidare till Eric Paulson och Bas Rutten. Så det var där min riktiga karriär tog iväg när jag åkte till, flyttade till Los Angeles då. Så det är en lång story. Det har blivit större, än MMA har framförallt blivit större, mer brett så att säga. På min tid så toppen var ju alltid bra, men det var ju liksom ingen djup i divisionerna som det är idag liksom. Idag har ju folk som tränar MMA från de är 12 år i princip, så att det är ju skillnaden. Förut var det lite mer att någon kom från karate, någon kom från boxning eller från brottning. Idag är det många som är rena MMA-fighters liksom. Och de är ju annorlunda, de kan både brottas, de kan thai-boxas, de kan hela biten liksom. Så det jag har lärt mig framförallt när jag har blivit äldre, det är att jobba mer på teknik, inte så mycket pannben så att säga. Och framförallt tänka på vad jag äter, hur jag sover, alla de grejerna som man inte hade när man var yngre. Så det är mycket det som är stora lärdomarna från sig så då. Så vi är här, nu ryggar. Boom, jag har runt honom. Så jag har stoppat honom här till och med, eller hur? Ja. Och nu, oh nice. Jag lägger mycket mer på teknik, det är min sida liksom, teknik och hela den biten. Fysen får de till ett stor del sköta, det är inte min expertis. Så att jag jobbar mer med den tekniska aspekten på hela gamet än någonting annat liksom. Jag kan självklart det med fysen också, men inte så många finns på folk som är bättre än mig. Möter man någon som är stark grappler, då jobbar man mycket takedown defense och hela den biten. Vet vi att någon är bra striker och inte kan brotta, så jobbar vi mycket på brottningen liksom. Så det är den första aspekten på det. Men många gånger så tror vi så att jag lägger upp träningen så här och så kommer vi in i en match och så blir det något helt annat. Så det jag har gjort nu är att mer fokusera på mina fighter, att de ska göra det de är bra på och inte fokusera så mycket på motståndaren. Jag har fått det funka jättemånga gånger. Exempelvis så har bra exempel, vi mötte en bra thaiboxare en gång. Då visste vi att så hela taktiken var att vår fighter skulle sparka low kick och så att han hann. Och vi vet att thaiboxaren kommer sparka tillbaka, så vi lät honom gå in i ett sånt game. Och sen visste vi att när han väl hade sparkat på honom, då sköt vi och så tog vi ner honom. Jätteenkel taktik, för man vet att thaiboxaren kommer sparka tillbaka benen och då sköt vi på det, så vi har tränat på det exempelvis. Så det är ett exempel. Både när det gäller escapes eller när det gäller attacker så krävs det ungefär tre rörelser. Jag kanske går, säger att jag går på double leg, går åt ett håll, sen går åt andra hållet, funkar, går jag tillbaka till nästa. Samma med escapes, och jag måste hela tiden ha den här rörelsen 1-2-3 hela tiden. Har jag inte det så är det jättesvårt att fightas på hög nivå. Internationell nivå måste du ha det, det är en sak som är klart. För mig så är det inte så mycket nya trender, jag ser bara saker som upprepas hela tiden. Det blir så här, ett tag var benlås jättepopulärt exempelvis, sen försvann det, sen kom det tillbaks. Så allting går i cirklar, det kommer någon som Khabib som är bra på ground and pound, då blir ground and pound stort ett tag. Och så blir folk lära sig det och så blir det nästa poäng. Så det finns inget nytt under solen så att säga, men det är hela tiden till upprepningar och allting går i trender. Det är någon är duktig på något, ska alla göra det. Så att det är mer så det. Det är bra, de kör lite mer trixiga grejer och det här är mycket, mycket mer basic vad vi gör. Så basic är det som är the shit. En av de bästa träningarna du kan göra med MMA är bra för självförsvar, för all form av fysträning och hela den biten. Och man behöver inte tävla heller, man kan ju träna för att det är skoj. Och det lär ju både boxas, brottas, ta hand om sig själv, hela den biten. Och man lär sig respektera sina träningskamrater och hela, så det är en stor grej också i MMA. För att det är ju tuff sport, man behöver inte vara speciellt tuff att träna. Du är tuff match, men på träning så är det lugnt och sansat. Som coach så är det, jag har gjort det så mycket, så jag börjar bli lite van vid det, men går jag tillbaka några år så var jag nästan lika nervös som fighter, om inte mer, för att man har ingen kontroll över det som händer i ringen. Man själv i ringen så är det så att du är där själv, det du gör, det gör du, men när någon annan, du har ansvaret lite för honom. Så, men det har släppt med åren, så det är en rutingrej det där. Även i den här positionen så inte så mycket, men här är det folk. Men förut var det nog att det var tatuerade killar med mycket muskler som tränade. Men idag har du ju massvis med nördar så att säga, som är hur bra som helst. Så det är ett tekniskt game, så att game finns inte på samma sätt längre. Det finns alltid några meatheads, så är det ju alltid liksom. Men många så kallade nördar som är riktigt, riktigt bra. Så det är skillnaden mot förut tycker jag.